Vid en liten scen har första raden 8 stolar, den andra 10 stolar, den tredje 12 och så vidare. Så har vi 8 stycken, sen har vi 10 och sen har vi 12. Och ser vi att differensen är 2. Så differensen är 2. Teckna ett uttryck för antalet stolar på den n-te raden. Vi ska använda upptäcksmetoden. Så har vi 2 multiplicerat med den första raden. Det ska vara 8 stycken. Så vi måste addera det med 6. Vi provar med den andra. 2 multiplicerat med 2. Andra raden då addera med 6. Är det 10? Ja. 2 multiplicerat med 3. Tredje raden addera med 6. Det är 12. Ja. Det betyder i nt är det 2. N addera med 6. Den andra metoden är genom att ni ska använda formen a1 addera med d multiplicerar med n subtraherar med 1 i parentes. Så första raden är ju 8 addera med, differensen är ju 2, så multiplicerar med n subtraherar med 1 i parentes. Och sen multiplicerar ni in den, så 8 addera med 2n subtraherar med 2. Så är det 6 addera med 2n. Eller 2n addera med 6. Använd uttrycket och räkna ut hur många stolar det finns på nionde raden. Så 2 multiplicerar med 9 addera med 6. Då har vi 18 addera med 6. Det är 24 stolar.